Glad midsommar hörni, och kolla vem som är tillbaka på YouTube. Jag är tillbaka efter ett års uppehåll. Jag kände att ni har saknat mig, jag har saknat er, så att vi kör. No excuses. Jag tänkte, jag får ta det som det kommer, liksom ingen press, utan jag vloggar när jag får feeling, så tror jag att det här kommer bli det mest naturliga och bästa resultatet. Men jag tänkte att jag skulle rivstarta den här nypremiären med midsommar. För att vi alla älskar ju midsommarvloggar. Det är bra stämning, det är bra väder i år och ja, men det händer mycket, så jag tänker att vi kör. I vilket fall som helst så är klockan 10 just nu. Jag har precis fixat mig, fixat make, fixat outfit. Jag ska visa mer av det senare. Och strax ska vi bege oss iväg till min mor och morfar, där själva midsommarfiret kommer att hålla hus. Jag och min kusin Emmy, som också har varit min assistent men som har slutat nu. Det är mycket som har hänt nu senaste året. Vi tar det i en annan video eller senare. Hur som helst, vi har i alla fall hand om efterrätten. Så att jag ska dit, fixa lite jordgubbar, förbereda mig lite kaffe, så att allt är fixat tills dess att det ska liksom vara klart. Och sen klockan 1 så ska vi samlas runt midsommarstången. Så nu kör vi. Nu kickar vi igång midsommar 2022. Så här bor alltså mormor och morfar. Ni som har kollat på mina tidigare midsommarvloggar känner igen det. Lite loungehörna som vi har byggt upp. Eller vi, jag har inte byggt upp någonting. Det är mest mamma och Mia. Och här ska vi då sitta och äta. Mys, mys, mys. Frankie! Badar i knasboll! Frankie, kom! Oj, vad har du hittat? Oj, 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 oj! Kämpa! Jag har precis berättat för mormor att midsommar är typ den, min hårt, nej, hårdast work, my heart, hallå? Min hårdast jobbande dag på hela året. Idag är jag med mig vloggkameran, sen är jag med mig min vanliga kamera. Sen är jag med mig en sån här filmkamera. Tänkte liksom spela in en vlogg, göra en reel till Instagram och sen fota lite analogt. Och sen såklart fota med min iPhone. Så att det är fyra grejer, fyra olika saker jag ska göra. Det jag försökt säga är att jag vet inte om jag har tagit mig vatten över huvudet som försökt liksom jonglera med fyra grejer samtidigt. Men det får bli vad det blir. Jag försöker leta nu efter jordgubbarna i mormors källare. Det är svinläskigt här. Deras källare, alltså den här grunden, är gjord på 1800-talet. Så att det är spöken ju som bara tusan. Och jag tror ju på spöken. Så att, men det är faktiskt skitcoolt. Kolla här. Här är liksom handmålat hela grejen. Och nu försöker jag då leta efter jordgubbar. Här har de en pool. Alltså i alla fall lite dricka. Jag trodde liksom jordgubbarna skulle stå här. Och här vågar jag typ inte gå in, alltså ni hör ju, det låter ju typ som att jag skulle uppsluka eller någonting. De har ju liksom bilder på massa såna här, jag tror att det är kungligheter. Det känns som att det är de som går runt och härjar här inne. Mormor! Hej, glad midsommar morfar! Hej, vad kul! Ja, vad fin, vad kul! Ja, visst. Hon är alltid fin. Förutom på Pennys bröllop när du skrattade åt mig. Vad sa du? Förutom på Pennys bröllop när du skrattade åt mig. Ja, det var roligt. Jag hoppas inte det. Jag tyckte det var roligt. Att jag var så himla målad. Ja, att jag ser olika ut igen. Ja, ser olika ut. Spackel, spackel, spackel. Nej, mormor. Vi ses om en timme nu. Ja, det gör vi. Jordgubbarna hittade inte jag. I bastun. I bastun? Måste man in där? Nej, men vadå? Det är jätteläskigt. Nej, det finns ingenting där, massa öl och grejer. Kan jag gå ner? Ja, du får följa med, för jag vågar inte gå där. Det spökar ju där nere. Du har ju sagt att det spökar här. Jo. Kan du berätta om när du hörde inte du de spelade typ badminton eller pingis? Nej, det var i röda rummet. Va? Det är röda rummet där. I röda rummet har du hört. Spöken som har spelat. Jag säger ju det. Jätteläskigt det här.
Den där går ju till en lucka. Här är ju läskigt. Okej, okay, där! Ja, men perfekt. Då kan jag ju vara här inne och köra. Nu kör vi. Det jag missat är att det har varit totalt kaos. För att jag höll på att fixa med jordgubbarna så var det tydligen noll parkeringsplatser här, så vi hade åka nu. Och jag är så stresskänslig, så att ja. Nu är vi här med Emmy. Hej alla Östersjöbor! Välkomna till midsommarfirandet! Prästens lilla klocka skulle ut och åka, ingen hade han som körde. Prästens lilla klocka skulle ut och åka, ingen hade han som körde. Och hälsan kan bli ut, och hälsan kan bli ut, och hälsan kan bli diken. Händerna drar igång ganska fort, fötterna hakar på. Och vi drar på, den börjar låta. Ha, det går ju så bra för Majsan, Robban och Frankie, hurra! Nu har vi dansat kring midsommarsången och är på väg hem för lite midsommarmat. Min favorit är som vanligt Janssons frestelse. Och typ skagenröra, fy fan vad gott. Hur tar jag det, Robert? Ja, det ska bli så otroligt bra. Otroligt. Jag har inte hunnit visa min outfit, men den här otroliga klänningen kommer från Rotate. Jag tror att det är dansmärke. Med två rosetter där och en där uppe. Alltså den är helt galet fin, och kolla liksom här. Ärmarna. En riktig Maya-klänning. Jag saknar verkligen en krans. Det hade varit liksom pricken över i. Sådär, nu löste vi det. Om det inte finns någon krans kan man ställa den där rungs bakom örat. Alltså det här är livet! Det finns flera skeden någonstans. Nu ska den här öppnas. Bubbel till bubbelmajsan. Det är ju en personlighet som växer i liv varenda sommar. Bubbelmajsan. Lite så här Ernst-inspirerad, gillar att dricka bubbel, på sig hängselbyxor, you know the drill. Sen så har man hört att man ska hålla här, och sen... Oj, jag är så blöt om händerna. Så fan. Woo! Ja, jag vloggar. Har du bytt klänning? Ja, alltså det var så här svettigt material. Så ja, det här inte. Är också galet varmt. Det gick faktiskt inte. Så. Hello. Men jag är väl snygg ändå, eller? Verkligen snygg. Vart har du din kille? Han är i Antib. Oj, nu missar vi första snapsnissan. Nej, det var då. Jaha, det är inte oss. Men skål i alla fall. Nu skål, kör vi. Snart ska jag också börja dricka. Jösses, vad gott. Här har jag plågat på med mig. Min första tallrik. Skagenröra, köttbullar, prinskorv, macka, skagen, Jansson, Tatis, hej och hos. Och här sitter vi, hela gänget. Är ni redo? Ja! Helan går, sjung hoppar alla lalalej. Helan går, sjung hoppar alla lej. Och den som inte helan tar han heller inte halvan får. Helan går! Ja, just det. Oj, vad god! Tallrik nummer två är dammad. Och ja, status. Två snaps in. Hur är det, Robert? Livet leker, det är typ 35 grader känns det. Hur bra, Nova? Det går så bra, det är jättehärligt. Så mycket fattig. Vi kan ta det här. Sen man förlorar.
Som du har känt. Louder! Apples back! Apples back! Apples back! Apples back! Knees down! Toes together! Bop bop! Nu är det dags, nu är det inte bara hundarna som ska bada utan nu är det även Majsa och Robban. Hej älskling. Ska vi bada? Vilken fin kille. Tack. Hej Frankie, badade du med oss? Frankie simmade med oss. Va? Simmade du mellan mig och Robert? Hej Amos! Hej mus! Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded by someone I'm not really into. Say hey hey! Det är faktiskt sjukt nice med midsommar som är lite såhär, det är inte chill men alla gör lite som de vill, vissa badar, vissa solar, vissa spelar fotboll och vissa kör lite armhävningar. Vissa snackar. Det är bra stämning liksom. Alla tar det lite som det kommer och det gillar jag. Nu är vi tillbaka där vi började vid jordgubbarna. Så nu är allt det gröna bortplockat, de är sköljda, sorterade. Och sen så håller vi på att göra bryggarkaffe här. And I will say 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. I'm number one. Vinnande laget, vinnande laget. Vi kom tvåa i turneringen, känns väl ändå bra. Tror inte jag satt den enda, så att en andra plats är jag i alla fall värd. Nu ska vi bara sätta oss och mysa lite. Här. Kanske basta, bada, käka lite chips, dricka lite bubbel. Mys. Oj. Vad skusk. Uppdatering. Jag kan inte prata, det är helt stopp. Det är midsommar. Vi får prata högre för att man hör inte här. Det är jätteawkward här. Varför awkward man? Ska jag säga? Ska jag säga? Clickbait. Ska jag säga? Ja, men jag behöver inte nämna några namn. Stelt med energi, men det är bra. Mysigt. Det har ju hänt lite sommarflörtar här på plats. Och en viss sommarflört valde att komma hit. Det är ju lite stelt. Nej, det är inte stelt. Det är mysigt. Man får välja vilka man vill ha ikväll. Jag väljer Kalleberg. Vi har tappat bort alla våra bubbelglas, så att det fick bli en liten sån här kaffekupp med bubbel i solnedgången. Klockan är väl kanske, vad är klockan? 8:30 och det är dagsljus ute. Midsommar. Jag kan ta det på axeln såhär. Yeah, I would also say because you would do the dive. You would do the dive and almost hit a boat. Ben has his camera, so yeah. He can't drown. Yeah. And I have otherwise, my shoulders. Dude, most likely to puke at the bar that he did. Det blev dags för vickning. Och fun fact är att jag inte visste vad vickning var. Eller, jag visste inte att det hette vickning förrän typ för... Ja, men typ 3 veckor sedan. Och sen dess så har jag hört ordet vickning typ varje dag. Men det är ju ofta så om man typ så här ska köpa en Volvo. Så ser man ju så här Volvos hela tiden. Så måste det i alla fall vara. Men nu, vickning,
korv. Mums. Oh, mums. Oh, I'm good. Everyone does. Mums. Blind is funny. Fasen, gammal gott. Skick då. West the way. Jag tror jag testar den här västerlikans. Maja, får du med dig här? Ja, nu får jag med dig. Kalles hotdog. Kan jag kolla på din? Om det går dåligt för KB's Peoples kan du köra KB's hotdog. Kan jag få samarbete med rosa lök? Exakt. Nu kör vi. KB's hotdog. Ska typ ställa mig i köjan för en nummer två. Riktigt gott. Tänker jag att jag... Ja, du är en kräfta. Jag är ju också brun, eller hur? Det är liksom, 2022 kan man inte hålla på med taktiken, det blir brunt sen, utan man använder SPF. Det är sant, förlåt. Det är sant, så är det. Men det var bara slarvigt av det. You live and you learn. Med det sagt så tänkte jag avsluta den första vloggen för 2022, midsommarvloggen. Jag hoppas att ni har haft kul och kollat, glöm inte att prenumerera. Och så ses vi i nästa video när jag förhoppningsvis kan liksom catcha upp lite mer. Puss och kram.